Så där, då kör vi. Jag ska bestämma räta linjens ekvation för en linje som går genom de här två punkterna. Så jag börjar med att teckna den räta linjens ekvation. Då får jag y är lika med kx plus m. Och så sen beräknar jag k-värdet som är förändringen i y-led genom förändringen i x-led. Så jag har y2 minus y1, x2 minus x1. Och det här då kan vi välja det här som punkten 2 och det där som punkten 1. Så har jag minus 6, minus 9. Sen har jag minus 2, minus 3. Sådär. Och vad blir det här då? Minus 6, minus 9. Det här är minus 15. Delat med minus 2, minus 3. Det här är minus 5. Och minus 15 dividerat med minus 5, det är plus 3. Så k-värdet är 3. Och sen då ska jag bestämma m-värdet. Så då skriver jag det jag vet av den räta linjen. Det är alltså 3 stycken x plus m. Och sen sätter jag in y-värdet 9 här när x är lika med 3. Så det här är 3 gånger 3 plus m. Och här har jag då 9 är lika med 3 gånger 3 som är 9 plus m. Och subtraherar jag 9 på båda sidor så får jag att 0 är lika med m. Så den räta linjen då. Är y är lika med 3x. M-värdet 0 skriver man inte ut utan då låter man bara det vara tomt.